Välkomna till Eskilstuna konstmuseum och programmet Barn gillar webb-tv. Vi är i direktsändning och vi ska prata om film och tv på museer. Jag heter Mattias Strömer och bredvid mig här i soffan så har jag idag Sam och Sebastian. Ja. Varmt välkomna hit. Tack för att ni kunde komma. En skoldag och allt. Ja. Jag vet ju att ni går på Slottsskolan här i Eskilstuna, en bit bort ifrån museet i normala fall. Ja. I vilken årskurs går ni? Sexan. I sexan? Ja. Då går ni ut mellanstadiet då snart? Ja. Ja. Hur känns det? Skönt. Sam? Skönt, bra. Ja. Ni var ju här i, vad blir det, förrgår va? På museet. Och, ja, det blir det, i förrgår och gjorde film. Mm. Jag var ju med och tittade lite, jag tyckte det var jätteintressant att se hur ni jobbade. Och vi ska alldeles snart titta på den filmen som ni gjorde. Vad heter filmen? Schlongbong. Schlongbong? Mm. Hur tänkte ni när ni valde den titeln? Vi ville ha en rolig titel. Ja. Betyder det någonting speciellt? Nej. Ni har ju varit tidigare, vet ju jag, på museet, på Eskilstunas konstmuseum och gjort film. Ja. För en gång tidigare, va? Mm. Hur länge sedan var det den första gången? För ett halvår sedan, ja. Mm. Kommer ni ihåg hur det kändes? För jag antar att det var i skolan som ni fick reda på att ni skulle hit och göra film. Mm. Kommer ni ihåg hur det kändes när ni fick reda på att ni skulle till ett museum för att filma? Ja, det kändes roligt. Mm. Vad tyckte du, Sam? Läskigt. Läskigt, ja. På vilket sätt då? Alltså, att jobba i ett museum. Mm. Det är läskigt. Hade ni besökt museet tidigare? Nej. Inte? Nej. Nej. Hur känns det nu då när ni har varit här två gånger och har gjort film på ett museum? Jo, det känns bra. Det känns bra? Ja. Ja. Att göra film, ni är ju mycket mer kunniga än vad jag är att göra film. Men jag vet ju att det finns ganska många olika roller i ett filmskapande. Man kan vara regissör och skådespelare och redigerare och så vidare. Mm. Är det någonting särskilt som ni tycker är spännande utav de rollerna som finns i filmandet? Skådespelare. Skådespelare, ja. Sam då? Skådespelare. Skådespelare också, ja. Ja. Berätta för oss hur ni gjorde när ni gjorde filmen. Just kring de här olika rollerna som finns. Kom ni överens med varandra? Ja. Mm. Ja. Bestämde ni innan ni gjorde filmen? Ja. Ja. Vi ska säga att det är ju en till kamrat till er som har gjort filmen också. En till kille som heter William. William, ja, som inte har med idag. Men han är ju också viktig naturligtvis. Vilken roll hade han i filmen då? Skådespelare. Skådespelare också. Mm. Innan vi nu då ska titta på filmen, är det någonting som ni vill skicka med oss tittare innan vi ser den? Något ord på vägen? Nej. Ja. Vi ska inte vara förberedda på något särskilt. Nej. Nej. Då vill jag bara för allra första gången här introducera Schlongbong the Movie. Varsågoda. Schlongbong the Movie! Ooh, 1 miljon kronor! Ej, ta upp det här skräpet. Oh, fy fan, vad är det där? Vadå? Vad är det? Killen ser misstänkt ut. Ah, jag tror han kommer ta något. Gör du? Schlongbong! Han är borta. Ej, var stod han vägen? Jag vet inte leta. Han är här någonstans. Där är han! Pausa.
Hur känns det? Första gången premiärvisad. Ja, lite pirrigt. Lite pirrigt. Ja. Är det någonting som ni skulle gjort annorlunda om ni hade börjat om från början nu? Mm, ja. Vadå? Det är en scen där jag ska sopa, men... I början? Ja, då hittade vi ingen så här sopkast. Ja, men då fick vi använda en sån här pinne. Mm. Som, ja, det ser ut som att jag spelar golf där, men... Ja. Ja. Okej. Okay. Sam då, är du nöjd? Ja. Ja, härligt. Vad är nästa steg för er då? Kommer ni att fortsätta att jobba med film, tror ni? Ja, det tror jag. Ja. Mm. Kommer ni att samarbeta, just ni två och William, eller? Kanske. Ja, ja kanske. Mm. Man ser ju att filmen utspelar sig på ett museum och känner man till Eskilstunas konstmuseum så ser man ju att det är här också. Vad var det ni fastnade för i museet? Hur kommer det sig att det just är de sakerna som vi såg i filmen som det blev, så att säga? Berätta för oss hur ni tänkte. Ja, det var ju... Ja, hur kändes? Ja, berätta hur det kändes om. Sådär. Ja. Var det någon inspiration ni hade när ni gjorde filmen? Eller valde ni något visst rum av något skäl? Eller ett verk som finns i museet? Nej. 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 Vi valde bara ett rum som såg bra ut. Och sen filmade vi. Ja. Mm. Mm. Jag förstår. Ni går ju ut mellanstadiet då, som sagt, alldeles snart. Ja. Och jag har hört att ni kommer åka på skolresa till Stockholm, var det va? Ja. Kommer ni besöka några museer där? Ja, Vasamuseet. Vasamuseet, okej. Okay. Kan man få se någon film som handlar om Vasamuseet eller ert besök då, tror ni, framöver? Kanske. Ja, kanske det. Kanske? Skulle det vara möjligt att göra det? Har ni de kunskaperna så att ni skulle kunna göra? Ja, det är bara att filma. Ja. Jag tycker att ni ska göra det. Ni som är vana museifilmare och museibesökare, ni har ju jobbat flera gånger här på Eskilstunas konstmuseum. Ja. Och vet ju att det finns fina möjligheter att jobba med film här. Men de möjligheterna kanske inte finns på alla museer i Sverige. Mm. Vad skulle ni ge för råd till ett museum som skulle vilja börja jobba med film? Var ska man börja någonstans? Ja, du hade ett råd. Man behövde väl ha... Förlåt, att man behöver... Man behövde väl ha så, verktyg för att kunna filma och göra en film. Ja. Ja, verktygen till det. Ja. Och hur ska man göra så att barnen vill komma då och jobba hos sig på museet? Det är väl roligt för dem. Ja. Man får gå till skolan kanske. Mm. Ja. Avslutningsvis, innan vi får avsluta programmet, så skulle jag bara vilja fråga er, vad är nästa steg i er filmkarriär egentligen? Om ni fick drömma lite. Du kända. Ja. Du kända? Som? Skådisar. Som skådisar, ja. Ah, okej, okay. Jag förstår. Då vill jag tacka er, Sebastian och Sam, så hemskt mycket för att ni kom och önskar er lycka till den sista tiden ni har innan ni går ut skolan. Jag hoppas att vi får se fler filmer utav er. Mm. Och med dessa ord, tack så hemskt mycket för visat intresse härifrån Eskilstuna konstmuseum.